Varmt välkomna Marcus Ekström och Lovisa Hammarlund, vinnare av Svenska Projektakademins uppsatspris för bästa uppsats inom bachelor- eller masterområdet. Ni har vunnit uppsatspriset med er uppsats som heter Effekterna av visuell projektledning på innovation och effektivitet i produktutveckling. Och det ska bli jätteintressant att höra lite mer om uppsatsen och vad ni har kommit fram till. Fantastiskt. Tack för de fina Tackar. Orden. Ja. Tur att vi har förberett en liten presentation. Då. Ja, och det här masteruppsatsen skrev vi i vår master på KTH inom innovationsledning och produktutveckling. Och för att fylla i vad Mats sa så handlar det här projektet om effekterna av visuell projektledning på effektivitet och innovation i produktutveckling. Och vi, för att sätta er in i kontexten så tänkte vi börja med att förklara vad är faktiskt visuell projektledning. Och vi har valt att definiera det som en visuellt stödjande miljö utformad för att hjälpa projektledare att förbättra planering, kommunikation, samarbete och beslutsfattning genom att till exempel då visualisera processerna, arbetsflödena, standarder, KPI:er, risker och möjligheter. Och vi har också valt att definiera en effektiv och fullt fungerande visuell projektledning där att man det är användandet av instinktiva visuella ledtrådar för att kommunicera nyckelinformation at a glance vid direkta ögonkastet. Ja. Och här ser ni då lite exempel på olika visuella verktyg som man använder i visuell projektledning. Till exempel används de under stort möten ofta i Obeya-rum, pulsmöten eller war room. Och ni känner säkert igen många av de här som ni har använt själva när ni har varit del av projekt eller ja, ledigt projekt. Och då till studiens syfte. Visuell projektledning kommer främst från praktikers utövande och har egentligen inte riktigt grund i någon bas i teorin. Så vi ville då med studien undersöka om det praktiker hävdade, om det faktiskt var sant. Leder verkligen visuell projektledning till innovation och effektivitet? Och är det ett innovation- och effektivitetshöjande verktyg som verkligen bör användas för detta syfte? Eller leder det egentligen till någonting annat? Så, vad gjorde vi då? Jo, vi började med att kolla igenom gammal litteratur. Vad har redan gjorts? Vad finns det för gap i litteraturen? Och tillsammans så gjorde vi också intervjuer med experter på området. Folk som har lett stora visuella projektledningsverktyg i sina projekt och hade stor kunskap om det. Därefter så gjorde vi intervjuer med utövare, folk som har arbetat med projektledning och visuell projektledning, och gjorde en stor bred datainsamling genom enkäter. Och denna datan modellerade vi och analyserade och försökte förstå innebörden. Yes, okej, okay, jag är med. Galant, okej. Okay. Då drar vi ett litet utdrag då från, okej, okay, vad de här representanterna och utövarna som vi pratade med, vad var de sa, och även lite utdrag från experter, lite roliga citat och intressanta. Så representant A sa, under våra pulsmöten är det två saker som driver ett slags hormonpåslag som gör en effektivare och taggad. Ena är en mikrobekräftelse av att alla kollar på en. Det andra är att flytta lappar framåt är kul och sätta en lapp i damm ger en Facebook-like-känsla. Och vad är det egentligen representant A säger? Jo, det är att det är ett interaktivt och ett intressant verktyg att använda sig av. En medarbetare kanske tar en lapp, sätter okej, det här är mitt ansvarsområde, det här kommer jag jobba med. Och sen kan de även fullfölja uppdraget genom att ta den lappen, sätta den damm, få en bekräftelse och även en plats där man kan få uppmärksamhet av sina medarbetare. Man får den här dedikerade stunden att prata om det man har gjort. Representant B säger, våra möten ger katedraleffekt. Högt i tak gynnar vår kreativitet och vårt abstrakt tänkande. Det vill säga, de står i rummet, de kanske backar bakåt från uppgiften och de faktiskt ser helheten i vad de ska göra och inte bara den här specifika lilla uppgiften de kanske har på sin to-do-list när de går till jobbet på måndag morgon, utan de faktiskt backar tillbaka och kollar vad är det vi ska faktiskt bilda här tillsammans. Och expert A sa någonting väldigt intressant.
Ni borde fokusera på hur visualiseringen används. Det behövs forum eller en mötesplats för att de visuella verktygen ska få effekt. Och det här var ju då någonting som expert A sa, men det dök upp gång på gång att okej, det är ett verktyg vi jobbar med, men det är kanske inte verktyget i sig det handlar om, utan just det var mötet, hur mötet är uppbyggt och att det är en samlingsplats och en kommunikationsplats för de här människorna. Så vårt resultat, vårt första preliminära resultat var att studien visade att visuell projektledning inte har någon påverkan på organisatorers effektivitet och innovationsförmåga. Och då blev vi såklart väldigt nervösa över vårt arbete. Okej, har vi kollat på någonting här som vi inte lyckats dra några roliga slutsatser av? Men då gick tillbaka till datan, analyserade lite till och då fick vi fram någonting, en liten revidering på det här uttalandet. Studien visade att visuell projektledning inte har någon direkt påverkan på organisatorisk effektivitet och innovationsförmåga. Och det är någonting som var väldigt intressant att säga. Okej, vi såg ingen direkt koppling, men vi såg en indirekt koppling. Så då ska vi kolla på vad den indirekta kopplingen, hur den ser ut. Och vi kommer att gå igenom varje pil och varje ruta vars för sig. Men här till vänster ser vi då aktiviteter i visuell projektledning, det vill säga vilka komponenter finns i det verktyget som teamet och organisationen använder. Här i mitten ser vi medierande beteenden och förmågor, det vill säga vad är det för beteende och förmågor som kanske förändras eller stärks för att när de använder det här verktyget. Och det sista är då organisatorisk prestation, det vill säga effektivitet och innovationsoutput egentligen vad organisationen producerar. Så den första här kan vi kolla på, synk mellan team, det vill säga att flera team samlas runt det här verktyget och att de har en möjlighet att kommunicera mellan varandra och kanske dela egentligen status på respektive team och verkligen synka däremellan. Och då såg vi då en koppling till att det i sin tur ökade effektivt beteende, det vill säga personens och eller medarbetarens och teamets beteende var mer effektivt, som i sin tur gav en ökad effektivitetsoutput helt enkelt. Så det vi ser är att synk mellan team i regel inte ökar effektiviteten, men vi ser att det hoppar emellan, att det förbättrar eller ändrar på beteendet hos den anställda och i teamet. Och detsamma såg vi av rapportering av progression och kollektiv problemlösning. Egentligen rapportering av progression är att man möts, man går igenom lite hur projektet går, vilket status, man kanske har lite hinder och så vidare. Men egentligen stämmer av helt enkelt. Och den andra kollektiv problemlösning, att man kanske lyfter någonting som är svårlöst i projektet och sen så tillsammans så kollar man på det problemet tillsammans. Och det i sin tur också ger ett effektivare beteende som ökar effektiviteten i organisationen. Detsamma rapportering av progression och kollektiv problemlösning såg vi att det ökade delandet av kunskap, egentligen klassiska knowledge sharing i organisationen. Och det även ökade kognitiva förmågan hos den anställda, så den anställdas förmåga att identifiera problem, att lösa problem och att egentligen har en bättre förmåga att adressera problemen. Och det i sin tur ökade innovationen. Så det är så att de här två aktiviteterna ökade delad av kunskap som ökade kognitiv förmåga som ökade innovationen. Men vi såg också en direkt koppling där till ökad kognitiv förmåga. Och den sista, fråga och motta hjälp. Det vill säga, är aktivitetens syfte eller finns det rum för att säga hej, jag har utmaningar med det här, jag har problem. Är det någon som kan hjälpa mig? Eller har mött på det här problemet på liknande sätt? Och då ökade den individens kognitiva förmåga. Kanske genom att man blir utsatt för fler problem eller att man faktiskt får hjälpa till och lära sig på det sättet. Och det i sin tur ökade innovationen. Så, det vill säga att synk mellan team, rapportering av progression och kollektiv problemlösning och fråga och motta hjälp. Det är de aktiviteterna vi såg i det visuella verktyget som ledde till ökad effektivitet och ökad innovation. Men den stora saken är att det ökar inte direkt utan det finns en indirekt koppling. Så det kanske är här någonstans som är faktiskt det intressanta att jobba med. Mm. Och inte själva verktyget i sig. Utan har vi ett ställe som supportar effektivt beteende? Eller delar vi kunskap? Eller så ger vi individerna möjlighet att liksom ge så mycket verktyg som möjligt att kunna förstå och lösa problem? Det är egentligen det jag handlar om. Det var det vi kom fram till. Så tack så mycket för att ni har lyssnat och inte ni hoppade över allt för mycket och nu kom till slutet.
Tack för presentationen. Tack själv. Jätteintressant att få ta del av och lyssna och fundera själv och reflektera. Men vad säger ni själva? Vad är någon key takeaway för dig till exempel? Ja, det skulle nog vara, som vi lyfte en liten kortis under presentationen, att bara för att man implementerar verktyget eller rummet eller setupen för visuell projektledning så betyder inte det att det får egentligen någon effekt på teamets innovationsoutput eller effektivitetsoutput, utan det är mer aktivitet eller beteendena och attributen som personerna har hos sig som skapar den här effektiviteten och innovationen, den önskade effektiviteten och innovationen. Så det handlar egentligen inte om verktygets designdelar, att vi har processen visualiserad på tavlan. Det är inte det som får effekten, utan beteenden runt om det. Att man pratar om processen och sådär. För det var någonting intressant med, det var väldigt mycket prat om så här, hur mycket en grupp hänger sig till att alltså, acceptera verktyget också. För det finns ju såklart, det finns ju liksom, nu ska vi jobba på ett nytt sätt. Det kan vissa tycka är jättespännande, eller säga ja, absolut, om ni säger det. Eller så kan det vara så här, häftigt, okej, det här, jag har saknat en mötesplats för att kunna liksom lyfta de här ämnena, eller en vanlig en mötesplats att kunna liksom ha den här typen av konversation eller få den här typen av information. Mm. Så det är väldigt mycket också om vem som, hur mycket man hänger sig till att använda det. Det går ju liksom inte att bara ta fram ett verktyg och sen ingen använder det. Då är det ju värdelöst. Och då är det bara tidsödsligt. Och så är det dubbel bokföring på att ha det fungerande och sådär. Ja, jag tänker på det du säger, det som kommer upp från när vi intervjuade. Vi hade intervjuer med de som utövade eller ledde verktyget på företagen. Och då var det någon som sa där att ja, men det är bara 80% som det här verktyget passar för. Resten passar inte för. Och då är vi snabba. Var kommer den här datan ifrån? Det här vill vi anteckna. Det finns det i litteraturen, men nej, det är ju också som hela 20% tycker bara inte om det och kommer inte att vilja använda det heller. Så jag tror det är verkligen en key takeaway, att när man funderar på att implementera visuell projektledning, då måste man ha det i tanke att visst, det finns ju många som är öppna för förändring, men det finns också verktyg som kanske inte passar för alla. Så oavsett hur öppna de är för det, så är det inte rätt för dem att arbeta. Det är inte one fix, liksom, en one size fits all lösning, utan det kan vara jättekraftfullt. Och vissa har ju verkligen uttryckt att, vad var det? Det var någon som hade uttryckt att varit på en arbetsplats där de hade implementerat Obeya. Mm. Och sen så hade de gått till en annan arbetsplats och då hörde de av sig då till en person vi hade utav sig, eller implementerat Obeya från första början. Bara, jag känner ingen kontroll, jag vet inte vad som sker. Hur kunde vi jobba innan vi hade det här på plats? För jag vet inte vad som sker och jag har ingen vanlig plats att kunna liksom lyfta de här tankarna jag har eller funderingarna. Utan det sker i liksom korridorsrum, i en och en samtal, utan det är ingen liksom en kommunikationsplattform en saknade. Och då var det, uttryckte de sig, det var Obeya withdrawal eller någonting sånt där. Att det var liksom skakigt, tyckte det var jobbigt allt tillsammans. Och där var det någon som verkligen har liksom, verkligen fått ett värde av det. Ja, det verkligen har implementerats bra. Så det är ingenting man bara implementerar sen lämnar, utan det är någonting som man verkligen måste slita med och få det att fungera och förbättra. Det var ju många företag som också hade en Obeya coach som liksom jobbade enbart med att leda det här formatet eller mötesrummet framåt. För både det du började med så tänker jag också att det blir ju ofta ett fokus på själva tekniken. Mm. Ja. Just att vi ska ha standardtavlor, de ska se ut så här, det ska vara de här parametrarna, men frågan är om inte liksom poängen är att man faktiskt kan anpassa det efter vad man vill få ut. Mm. Ja, vår första, liksom, när vi fick nys om det här ledningssättet, projektledningssättet, då var ju första idé av studien var ju att kolla på designdelarna. Ja. Har man processerna visualiserade? Har man KPI visualiserade? Ja. Och försöka dra parallell, eller liksom skillnader, se skillnader vad de olika leder till. Men vi kommer ganska snabbt fram till att det här kommer inte hitta något. Det här kommer inte ge något resultat, utan
det är mer de softa attributen hos individerna, vad det är de gör, hur de beter sig. Och det som det vi kollar mycket på, det är ju liksom avvägning på okej, vad är det för information som ska vara där och vilken information ska inte vara där. Finns det inte där, då är det en stor risk att den missas och kanske inte tänks på. Så då vill man trycka på med allt. Men då missar man allt då istället. För att det är så mycket. Det går inte att ta in och det går inte att underhålla. Och det känns som att man bara bokför vad man gör och ska uppdatera sådär. Så det är ju en väldigt svår balansgång till att okej, vilka saker ska vi faktiskt visa? Och vilka saker tycker vi är viktiga och vad ska vi prioritera att visa? Mm. Och där någonstans singulerar jag tillbaka till det här tycker organisationen är viktig eller sådär. Mm. Jag tänker också på det här att det heter ju visuell projektledning på svenska och visual management på engelska. Ja. Det visuella har ju fått ganska brett användningsområde. Mm. Så det är ju ganska många olika syften, det såg man ju också på era resultat. Ja. Det används på olika sätt och just i den här storskaliga agila verksamheten som är populär nu, då är det väldigt mycket synkning mellan teamen. Istället för att ledaren gör det så synkar teamen själva i sånt här planning events. Då. Mm. Och det är ju en typ av syfte, men sen hade ni helt skilda syften. Så det känns ju trots allt som det visuella överlevt ganska många förändringar. Ja. Det finns någonting där som lockar. Ja, verkligen. För det är ju bara en visuella, det är en whiteboard eller det är en stor A4. Sen vad du fyller med det, ja, fyll med det med vad du vill. Så länge du får folk att börja kanske prata om vad de gör nu kanske. Mm. Kanske man behöver bara ha en liten knappnål med någons namn. Vad sysslar du med idag? Väldigt stand-up eller pulsmöte eller likt och sådär. Mm. Ja, något som när du tar just det här visuella, att det, så vi gjorde ju studien under coronas vår, den första våren under corona, och det hade ju effekt hos företagen, hur de arbetade med sina visuella verktyg som till en början var väldigt mycket på plats. Och ja, det hade ju dels en effekt på vårt resultat, självklart. Ja. Det är ju en limitation liksom. Men också se hur vissa företag direkt lyckades gå från analoga tavlor till digitala tavlor eller digitala mötesrum. Ja. Och men just det visuella ändå hängt med. Men för det jag tror det liksom sammanfattningen är att okej, man kanske kollar på en och samma. Liksom, man kanske delar en skärm nu digitalt eller vad man nu gör. Mm. Och sen så, okej, men nu kollar vi på det här och det är den här topicen vi ska konversera om nu. Och det är liksom att man riktar fokuset mot en och samma sak. Och sen så, det här nästa, det kommer, men vi pratar nu om det här. Mm. Så att konversationen inte flyger runt och man pratar om allt möjligt samtidigt. Man kan lyfta en sak, så kan man stänga den och så går man vidare till nästa då, box eller vad man nu har designat. Liksom. Så det är verkligen att rikta fokuset tror jag är stor mellan raderna. Man uppfattar det men inte kunde kvantifiera på något sätt. Något som jag önskar liksom att vi hade haft mer tid till eller att någon annan tar an vår studie och fortsätter, det är just skillnaden mellan analog och visuell eller interaktiv projektledning, eller visuell projektledning, hur det skiljer sig. För att vi kunde ju ändå från våra intervjuer och service se att de kände en stor skillnad, även om inte det var vårt syfte att undersöka det. Så det var ju någon projektledare som var väldigt skeptisk till att ta det virtuellt, för att han kände att sina medarbetare, de hade sån att de tog sin post-it-lapp och flyttade den, just det där ägandeskapet att du äger den här aktiviteten, den här post-it-lappen just nu. Det fick inte riktigt samma effekt när någon tog sin muspekare, flyttade en post-it-lapp till en annan bucket eller vad det kunde vara. Att jag tror det finns väldigt många fler. Och sen hur man ska samgifta den där. Liksom. Det är ju jättespännande när man, okej, kanske vi nu sitter två eller tre arbetsdagar under veckan på arbetsplats framöver. Mm. Okej, nu var det en väldigt abrupt förändring att de som inte hade det på plats eftersom alla satt på samma arbetsplats fick verkligen switcha totalt. Men nu kanske vi kommer vara en framtid där det samlever. Att man kanske är hemma och vabbar flera dagar i veckan och man kanske sitter på arbetsplatsen 2, 3, 4 dagar i veckan men inte alla dagar. Och sen så har man team som är utspridda för det funkade ju och sådär. Mm. Så hur man liksom
Okej, vad händer om man bara kör fysiskt? Vad händer om man bara gör virtuellt? Och vad händer om man blandar dem? Mm. Var finns det en mix som funkar optimalt till och med? Det är otroligt intressant. Jag tänker tillbaka på det. Det finns ju en risk där att man hamnar igen med liksom design av själva brädorna. Mm. Ja. Digital bräda. Men det är som du säger, det är en känsla för den där lappen. Ja. Som jag flyttar. Och det är ju på något sätt en samverkan. Mm. Så tekniken måste ju vara lite underordnad. Och just det där som du trycker på, att det är ju beteendena vi ser. Och det är ju mötena framför som är det intressanta egentligen. Mm. Hur man använder det. Så, men det tror jag det finns en risk att man börjar snöa in på. Hur kan man få exakt som tavlor? Ja, ja, men verkligen. Men vad säger ni, hur känns det nu då efteråt? Du har fått återanknyta? Ja, alltså det är ju otroligt roligt att vi känner från er och många andra att det är ett viktigt arbete vi har gjort som också får effekt. Och jättekul att det är liksom ett år senare fortfarande lyfts. Och det är inte utdaterat. Nej, det är väldigt roligt. Ja. Så kanon. Ja. Och jättekul att vi kunde ha den här lilla pratstunden. Ja, presentationen. Så återigen, stort grattis. Tack så mycket. Tack för kaffet. Ja, tack för kaffet. Skål.